Hejsan! Välkommen till en ny film. Vi är nu i vecka 9. Och i den här lektionen så den är lite blandad. Vi ska prata om ett satsadverb och vi ska prata mer om personliga pronomen i objektsform. Plus några andra substantiv, adjektiv och verb. Vi börjar direkt. Vi har en mormor. En mormor. Det är substantiv. Och mor är samma som mamma. Så mormor är mammas mamma. Vi har en mening. Min mormor är 76 år gammal, om man vill. Min mormor är 76 år. Glöm inte att pausa och träna uttal tillsammans med mig. Nästa substantiv har vi en morfar. Morfar. Substantiv. Och far. Far betyder samma som pappa. Pappa. Far. Så morfar är mammas pappa. Morfar. Min morfar är lärare. Min morfar är lärare. Nästa substantiv har vi en farfar. En farfar. Substantiv. Och det är pappas pappa. Farfar, pappas pappa. Min farfar heter Erik. Min farfar heter Erik. Sen har vi en farmor. En farmor. Substantiv. Och det är pappas mamma. Pappas mamma. Farmor är pappas mamma. Min farmor lagar god mat. Min farmor lagar god mat. Inte. Inte. Inte är ett satsadverb. Och satsadverb är ord, bestämningar som påverkar hela meningen, vad meningen betyder. Vi kommer tillbaka till detta, men satsadverb. Och nu går vi till personliga pronomen objektsform. Så vi har tränat på alla personliga pronomen i subjektsform. Och nu ska vi titta på personliga pronomen i objektsform. Så vi har jag och i objektsform mig. Du. Dig. Han. Honom. Hon, henne,
den, samma. Det, samma. Man, en. Ja, den är lite svår. Mm. Vi, oss. Ni, er. Och det och dem. Eller vi kan säga dom, samma, men vi skriver M här på slutet. Och exempel, det är ju att jag pratar med, vi kan inte säga jag pratar med du. Nej, inte du, för att du är objektet i den här meningen. Och då måste vi använda objektsformen. Jag pratar med dig. Och jag pratar med, om det är en kvinna, henne. Jag pratar med honom. Jag pratar med er. Ibland kanske jag pratar med mig själv. Åh, Mikael, vad ska vi göra nu? Prata med mig själv. Okej. Vi har trött. Trött. Adjektiv. Trött. Och trött är ett adjektiv. Men det är samma om vi har en substantiv. En trött. Ett trött. Samma. Men om vi har substantiv i plural eller personer i plural, då är det trötta. Trötta. Och här har vi en mening. Jag är inte trött. Och här kommer satsadverbialet efter första verbet i huvudsats. Är första verbet här. Detta är om vi börjar meningen med ett subjekt. Vi kommer in mer på ordföljd i de andra filmerna längre fram. Och här, vi, två, tre, fyra personer, plural, vi är trötta, trötta. Plural. Vi har en dag, substantiv, en dag, och vi har en dag, dagen, singular bestämd form. Vi har plural, många dagar, och dagarna. Och då tänkte jag, då kan det vara bra att prata om veckodagarna. Så vi har måndag. Och här uttalar vi inte g. Vi får en reduktion. Vi uttalar inte, vi säger måndag. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och vi har fem vardagar och två helgdagar. Och måndag, singular, och plural, måndagar. Två måndagar. En måndag, två måndagar. Samma plural på alla dagar. Samma plural ändelser. Tisdagar, onsdagar. Vi har verb. Ringa. Vi har ng. Ng, ng, ng. Det ska inte vara g, g, g. Nej, inget g. Utan mjukt ng. Ringa. Ringa. Och vi har prepositionen till.
Så vi har nästan alltid verbet ringa till. Ringa till. Och jag vill ringa. Jag ringer nu, presens. Jag ringde, preteritum. Och jag har ringt. Han ringer till dig. Han ringer till dig. Vi har prepositionen till och vi har personliga pronomen, objektsform på du. Vi har verb titta, titta och prepositionen på. Så nästan alltid titta på. Titta på TV, titta på. Titta på allt. Titta på film. Titta på en fotbollsmatch. Titta på film. Och vi har jag vill titta. Jag tittar. Jag tittade. Preteritum. Och jag har tittat. Okej. Och vi har en pojke. Han tittar på TV. Han tittar på TV. Prepositionen på. Tittar på. Det var allt. Det blev svart skärm. Tack så mycket för den här lektionen. Ha det bra. Vi ses i nästa lektion. Hej då.